Stadens hjältar. Allt om vattenskotrar. Hejsan! Har ni tänkt på hur många olika sorters fordon det finns? Raggarbilar, båtar, lastbilar, vattenskotrar. Hej Lisa! Hej Basse! Du är ju en vattenskoter, eller jetski, som det också kan kallas. Det ser jag på din utformning och för att du kan köras på vattnet. Ja, jag älskar att köra fort över vågorna. En vattenskoter är en liten sorts motorbåt med ett vattenjetaggregat. De finns i olika former och storlekar. Vissa rymmer bara en person, medan andra rymmer flera stycken. Man kan också köra vattenskoter på många olika sätt. Till skillnad från vanliga båtar kan man stå, sitta och sitta på knä. Nej, jag är ingen vanlig båt. Jag är mindre och smidigare. Vattenskotrar är snabba, säkra och billigare än vanliga båtar. Så därför är det många som köper såna. Hur är vattenskotrar säkrare än vanliga motorbåtar? Vattenskotrar drivs av ett vattenjetaggregat. En sån motor suger in vatten med stor kraft och trycker sedan ut det igen. Alltså, vattenskoten drivs framåt av en väldigt kraftfull vattenstråle. Och om man ramlar av skoten kan man inte skada sig av en oskyddad propeller som på en motorbåt. Lägg av! Det låter ju förfärligt! Det är därför man ska sitta ner i båten. Man ska alltid vara försiktig ute till sjöss och alltid bära flytväst. Jag är livräddare och jag säger alltid säkerheten först. Men vad är det man använder vattenskotrar till mest? Vattenskotrar används mest för nöjes skull, men ibland används de för eftersökning och för räddningsuppdrag. Till och med polisen har vattenskotrar. Nu för tiden används de mer och mer till fiske också. Jaså, jag undrar om jag blir en fiskebåt på äldre dagar. Det finns också vattenskotertävlingar. Det finns två sorters grenar. En är ett distanslopp. I de tävlingarna går man i mål vid en annan plats än där man startat. Dessutom får man bara använda skotrar man sitter i. I den andra grenen, som kallas för closed course, är både sitt- och ståmaskiner tillåtna. Man kör runt i banor som är markerade med flytande bojar. Låter kul! Hur länge har det funnits vattenskotrar? Vattenskotrar uppfanns i Europa först på 1950-talet, men de maskinerna hade propellrar. I mitten av 60-talet började vattenjetaggregat dyka upp, som används än idag. Krax! Oj, det är bäst jag kör ut i olyckskorpen och ser om han behöver någon hjälp. Hej då, Lisa! Åja, kan du inte kolla upp honom? Hej då, Basse! Det är tur att vi har dig här hos oss.